Vi har varit lediga en vecka ungefär och jag känner mig fortfarande lite trött. Så. Men jag går fortfarande till gymmet och försöker hålla igång, men jag envisas med det. Men nu blir det att jag tar ner lite träning där. Du har för vana att komma hem till Helsingborg varje sommar. Mm. Varför kommer du hem? Du har ju varit ute nu på, sen 2012 har du varit i Blackburn. Nej, jag är uppvuxen i Helsingborg så familjen har bott här jättelänge och så har jag tjejen som bor här också. Och det är där jag är nu när jag är ledig och så. Vad har du för känslor för Helsingborg? Det är starka känslor. Jag kommer alltid hit så. Som sagt, jag är uppvuxen här och det känns som hemma ju. Så det blir alltid man kommer hem och hälsar på. Tycker du stan har förändrats någonting sen de här tre åren du har varit borta? Ja, faktiskt ganska mycket. Ja. Jag frågar min tjej och mina kompisar om nya restauranger som de berättade om och kanske några nattklubbar också så, som inte jag sett innan. Men, och så är det nytt folk också väl, så det är inte mycket folk jag känner igen i stan och så. Men det är ändå en Helsingborg och det är alltid roligt att komma hem. Ni åkte ur samma år där, när du kom det halvåret ur Premier League. Hur känns det att vara ifrån när man först får smaka på Premier League och sen har ni varit i Championship sen dess? Ja. Hur mycket längtar du efter Premier League? Ja, när jag kom till klubben så var det ju Premier League och det kändes riktigt bra att få spela också. Spela väldigt mycket där och många minuter där. Sen åkte vi ner och det är klart det var surt så, men det kändes ändå att jag var på hög nivå jämfört med vad jag var 6 månader tidigare. Och för mig var det inte som jag tappade huvudet där. Så, men nu när det har gått 3 säsonger i Championship, det känns att det är dags igen att komma upp i högsta ligan. Du kommer att stanna här, men du ska göra lite annat på semestern också, förstår jag? Ja, det kommer nog bli en del resande, kommer det. Jag vet du ska till USA. Ja, hälsa på syrran. Och sen får vi resa runt lite grann, jag och brorsan. Och ni skulle varit iväg nu egentligen, om det inte hade varit för att din bror får spela vidare. Ja, precis. Det var planerat att vi skulle åka tidigt nu i maj och göra en ganska lång semester. Men det är playoffs för dem och så hoppas de går till Premier League och det är såklart det är viktigare. Men, för dem, Martin har ju fortfarande chansen att ta sig till Premier League med Norwich. För ditt Blackburn, Marcus, så tog det slut. Ni slutade 9:e plats. Va? Säger man om den placeringen? För klubben, jag tror inte det var inte det klubben ville ha. Klubben ville gå upp direkt och det var det ambitionerna i klubben också, att gå direkt upp till Premier League eller kvala till Premier League. Och det kändes ett tag att vi var ganska nära att komma in i playoffs, men vi förlorade en match inför landslagsuppehållet. Brighton var det hemma, vi förlorade med 1-0 och hade vi vunnit den hade vi varit 3 poäng ifrån playoffs, men vi förlorade den och de andra lagen vann också, så det var där det kändes att vi kom för långt ner. Men du tycker att ni hade spelarmaterial för att komma högre? Ja, absolut, absolut. Vi har 2 anfallare i vårt lag som bägge har gjort över 20 mål den här säsongen och det spelar också på mittfält, backlinje som har Premier League-lag efter sig hela säsongen. Och det har vi definitivt. Det är bara jämnheten i laget som inte stämde. Men det stämde, om inte det stämde riktigt fullt ut för laget så stämde det för dig. För du fick ett pris som supportarna där de plockar ut Player of the Year. Och det fick du ju. Yes. Känslan? Jo, det känns riktigt bra. Det var riktigt kul att få ta emot det priset. När fick du ta emot det? Sista hemmamatchen. Framför hemmapubliken, för det är ju fansen som röstar och så de brukar göra så varje år. Där får man en stor vas eller ja, en stor pokal så. Den sitter bra hemma där. Den får du behålla eller det är en massa namn på den? Nej, den behåller jag. Nej, för att jag vet att det är en massa andra namn, rätt stora namn du är en del av nu. Har du koll på det? Det är Craig Bellamy, Rocky Santa Cruz, Alan Shearer. Som ja, många vet. Du är ett hyggligt sällskap, man. Ja, precis. Det känns bra. Jag är stolt att ha fått ta emot sånt pris. Du har spelat på samma position. Vänsterback. Du började inte som vänsterback en gång när du var knäte. Nej, det gjorde jag inte. Jag spelade högt upp i banan. Och
Jag gjorde mycket mål när jag var yngre och så. Det var väl det. Men, och nu är du gammal och slutar som vänsterback. Exakt, nu blir man äldre så. Nej, men jag fick chansen där och jag har spelat där tidigare i Premier League också. Jag spelade lite i Allsvenskan också, vänsterback. Och, nu har jag gjort det hela säsongen och det har gått jättebra för min egen del. Så tränaren har gett mig självförtroende att kunna prestera också varje match. Och jag är inte fast, om man säger så. Jag är lite fri och går på anfall mycket som möjligt. Men jag inte också som förr i tiden att det var skittradigt att spela vänsterback. Nej. Man skulle stå kvar där. Och... Nej, precis. Jag får komma upp i anfall. Och jag har kommit till några avslut, men jag har kommit till mycket inlägg också som har blivit farliga inlägg. Några mål, poäng? Det är ungefär 7 poäng hela säsongen från vänsterbackspositionen. Ja, det är bra. Det är okej. Jag borde haft mer, tycker jag. Men jag är nöjd med det. Men i spelet har jag mest varit nöjd med. Så. Vad kommer det här betyda för dig den här säsongen framöver, tror du, fotbollsmässigt? Lyckats spela så många matcher? Ja, det är erfarenheten också. Vi spelar väldigt många matcher i ligan och sen är det också cupmatcher där vi mötte mycket Premier League-lag och det gjorde vi i år. Så det blir mycket erfarenhet och man kommer in till nästa match med lite mer självförtroende. Och med så många matcher så behöver man det självförtroende att kunna prestera varje match eftersom det är så många matcher. Det är inte som att gå på en spa-weekend. Nej, alltså, det är fotboll. Nej, precis. Berätta, hur är det att spela i Champions? Ja, det är en svår liga, det är en tuff liga. Om du frågar spelare som har spelat det också från Premier League så kommer de säga att kanske Championship är en tuffare liga. Ni smäller på, som sagt, det är väldigt många matcher. Och det går fram och tillbaka hela tiden, anfall och defensivt arbete. Det är tuffare än vad man tror, så det är en tuff liga. Du har tagit en liten omväg jämfört med Martin, han tog en annan väg när jag åkte över direkt till Blackburn. Hur har det påverkat fotbollsmässigt din karriär? Har det varit en bra väg att gå via Allsvenskan så att säga? Jag hade velat gå samma väg såklart som min bror hade gjort. Jag ser inte det den enklare vägen, men han har fått uppleva proffslivet tidigare än vad jag har gjort. Och nu när jag är där så känner jag det är där jag alltid velat vara i tidig ålder också. Men så är det för alla fotbollsspelare, alla tar sin egen väg och min väg känns som den längre vägen och lite mer att bevisa när jag kommer till England också att jag visar att jag ska spela, jag ska inte sitta på bänken eller på läktaren eller komma hem till Allsvenskan igen. Känns att jag kanske var tvungen att bevisa lite mer också när jag åkte till England och jag tycker jag har gjort det, jag tycker jag visar på träningarna och på matcherna att jag är en bra fotbollsspelare. Det är i Sverige, kanske inte många vet vem jag är. Och de vet mer om Martin van landslagsman och så. Men i Blackburn och England, speciellt runt klubben, så känner jag mig väldigt uppskattad. Många vet vad jag går för. Dessutom fick jag också ett pris som var ett kvitto på hur jag presterade där borta. Har ni haft hjälp av varandra, du och Martin, under karriären att pusha varandra? För det är som du säger, man ibland kan det kanske känna så, ja det blev Halmstad, det är helt okej, men jag skulle vilja det. Eller, har det varit någon slags push för dig att följa, att ni stöttat varandra om jag sa så? Ja, absolut. Och hur har det sett ut när ni har stöttat? Ja, absolut, för när han var ju i Premier League jättetidigt och han spelade de stora matcherna och jag var i Sverige och spelade i Allsvenskan, men det är såklart jag känt också att jag hade velat vara där också. Jag är jätteglad för hans skull och att han spelade så tidigt och han stack till Premier League, men det är där jag också vill vara. Men han har alltid pushat mig och fått mig att tro på mig själv och säga om han kan göra det så kan jag göra det. Så det är så han har sagt ända sedan han flyttade dit och det är så jag haft i mitt, det är så mitt tänk har varit varje dag jag går in till träning. Att om min bror kan vara där så kan jag också vara där. Så. Har det spelat någon roll för dig att du har stått lite mer i skuggan? Nej, det är ingenting som absolut har stört mig eller som påverkar mig alls. Det får mig bara att vilja det mer, att vilja bli proffs och att komma ut utomlands och prestera mer. Att det är bara det. Och jag behöver inte det heller. Det känns inte att jag behöver synas. Jag behöver inte ha uppmärksamhet på det sättet. Jag vill bara göra det bra på planen och
genom att få spela varje match. Och sen jag kom till England har jag spelat jättemycket och tränarna har trott på mig. Jag har blivit erbjuden. Klubben har erbjudit mig flera kontrakt och jag har blivit årets spelare i klubben som första svensk också. Det räcker för mig att synas i tidningar och vara med i landslaget. Det är inte det viktigaste för mig.